God morgon. Jag hoppas det är bra med er. Jag är jävligt trött. Det var inte igår man behövde gå upp så här tidigt. Klockan är runt 7. Och jag ska försöka få mig någon frukost. För att sen ska jag in till stan och gå på museum med skolan, eller om man säger. Inte jättepeppad, men det är bara att köra. Och jag tänkte ju vlogga idag. Nu måste vi skapa lite energi. Vi måste ta måndag tills vi måste ta p-piller. Sätta i örhängen. Då kör vi. Jag tänker att jag ska försöka göra en liten grön smoothie så här på morgonkvisten. Lite gurka, lite citron, grönkål och mango. Let's try this. Okej, ska vi se. First expression av min gröna smoothie. Faktiskt riktigt fräsch. Lite bara mer citron. Kanon. Det är så jävla frusen. Jag kanske inte så superbra att äta en kall smoothie slash juice när det är en kall morgon. Ska vi bara lägga på lite smink också. Det känns fett ovärt, för att, som sagt, man är trött och jag ser in i stan för att gå på museum i typ en timme. Mellan 9 och 10 typ. Alltså det känns rätt så här meningslöst. Men det är obligatoriskt och är man inte med så får man kompletteringsuppgift. Så det är bara att bita i det sura äpplet. Så. Whatever. Så jag känner mest om jag ska orka denna dag så måste jag typ ta med mig lite kaffe i någon termos eller något. För att jag fryser så det kommer vara kallt. Och sen så är jag så jävla trött. Så lite kaffe. Så har jag den fulaste termosen, men jag orkar inte bry mig. Så. Jag tror det är dags att börja röra sig. Okej, nu går vi till bussen. Fy fan. Ja, nu är det bara köra. Så,
nu har vi varit på, vad heter det, scenkonstmuseet. Det var så tråkigt. Vi gick runt en och en halv timme på guidad tur. Och ja, jag är så trött fortfarande att somna hela tiden. Men nu har jag gjort det. Yay! Och du ska gå och jobba. Jag ska åka hem, käka lunch. Och sen ska jag jobba ikväll. Snart. Ja, nu åker vi hem. Så nu är jag hemma. Klockan är 10:50. Nu ska jag bara ta det lugnt och äta någonting. Idag är det Uvanins födelsedag. Det är också bäst. Jävla Siri. Ett problem jag har är att jag vet inte, jag är inte jätte, jag är lite så här ont i magen, så jag vet inte vad jag är sugen på, om jag vill bara typ en smoothie bowl, för det älskar jag, eller om jag ska typ göra falafel. Och alla mina kompisar som jag pratar med, de bara, ät falafel. Men alltså, jag lutar ju mot en liten smoothie bowl. Jag försöker tänka mig, visualisera. Fuck it, det blir en smoothie bowl. Här blev det gott, va? Jag känner mig typ som värsta trotsåldern. För jag frågade verkligen mina alltså många av mina vänner, för jag hade beslutsångest. Jag bara, ska jag äta falafel eller smoothie bowl? Och varför frågar jag? Och när alla sa, ät falafel, så bara, nej, smoothie bowl. Men det blev också extra tydligt då att när alla ändå sa falafel, så insåg jag ju att jag är mer sugen på en smoothie bowl. Och jag äter typ alltid, oavsett om det är mer frukost, när det är lunchtid, så bara, nej, ät det du är sugen på, för annars kommer du ångra dig. Så att det blev det. Så nu ska vi äta och så hörs vi sen. Hallå. Gud, jag känner mig så risig. Jag skulle bara vilja ta en dusch. Men jag ska gå och jobba alldeles strax, och det känns inte som att det är någon idé att duscha innan. För jag jobbar ju, som ni kanske vet, på ibland på en sushi-restaurang, och då står man ju och diskar, man håller på, man liksom, man luktar ju efteråt disk och sushi eller fisk liksom. Så att jag kommer ju vilja duscha efteråt, så jag sparar på den duschen. Men jag har faktiskt en grej som jag tycker är viktig. Ska bara på mig sushi-tröjan. Okej, jag vill bara tipsa om alla ni som redan prenumererar på mig. Alltså, jag är svårt för ordet. Men i alla fall, att också trycka på den här lilla klockan som är bredvid prenumerationsknappen. Så är det en liten knapp som är som en ringklocka. För att det, då sätter ni på notifikationer, tror jag det heter. Att då får ni en notis att nu har jag lagt upp en ny video. Så att ni inte missar några videos nu när jag lägger upp ganska frekvent. Så det är tips. Prenumerera, men också tryck på notifikationsknappen bredvid. Så att don't forget about that. Ja, snart är klockan 5. Det vill säga att jag börjar. Så att jag ska väl traska ner alldeles strax. Men vi hörs senare. Så det regnar ute. Fy, kul att man ska behöva gå till jobbet. Men nu är jag på med luva. Nu är det bara att börja traska. Så önskar vi lycka till på jobbet. Yay! 3 timmar, nu köttar vi. Kvällens middag. Lite sallad, lite sashimi och lite kollega. Middags break. Det är ingen YouTube på det här. Det här är YouTube. Work, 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 work. Nu är det paus. Gud, jag känner mig så snuskig just nu. Men nu har jag jobbat klart. Klockan är typ snart 8:30. Så att skönt att ha jobbat klart. Vad är det här? Klart för kvällen. Snart kommer Jossan hit och ska hämta sin locktång, och vi kanske snackar lite ett tag. Och sen ska jag hoppa in i duschen och göra kväll. Och så hörs vi lite senare. Perfekt. Hej. Hej vloggen, förlåt jag har inte berättat liksom. En dusch på det här då? Ja. Nu är jag nyduschad och har på mig, jag vet inte vad. Så skönt med dusch. Oj, nu kom. Så. Ja, hej, nu är jag nyduschad. Men gud, ser ni någonting? Klockan är 21:15. Jossan har precis åkt. Och nu väntar jag in Benjamin som kommer om ett tag. Jag tänkte tända lite ljus, kanske te,
något sånt kvällsfika. Och sen så tänkte jag avrunda vloggen och sådär. Och jag vill bara säga förlåt för att de senaste vloggarna har varit tråkiga. Just nu har det inte hänt så mycket, men jag försöker bara lägga upp videos ändå. Så att livet är inte alltid rätt jätteroligt. Men ja, som sagt, ni får jättegärna komma med tips om ni vill se en specifik video. Annars så får vi se hur det rullar på. Maj! Så, nu håller jag på att koka lite te, gör lite kvällsnack, lite havregryn, banan, lite dadlar, vandermjölk och kanel som jag ska mikra lite. Så vi ser. Lite agaviskada. Ah! Fuck, vad varmt. Så, nu har jag gott. Ska kolla Wagnerns värld, äta gotti, dricka te. Vad är det? Lite kvällsmål. Så, men jag tänkte faktiskt säga hejdå. Vi avrundar vloggen och ses vi nästa video. Jag vet att den här videon eller vloggen sög, men okej. Hejdå. Säg hejdå. Nej, okej.